Är du beredd? Ja, prata högt och tydligt. Jag hör dåligt. Du säger vad det här heter på engelska. Ja, högt och tydligt. Göteborg. Gothenburg. Räka. Pass. Aveny. Hur sa? Aveny. Don't know. Pass. Skendränkning. A pass. Sanning eller konka. Pass. Byrålåda. Pocket bag. Pass. John Blund. Vad fan är han heter nu då? Sleepy Blund. Pass. Blyertspenna. Pencil. Ketchup. Ketchup. Utlösning. Oh. Pass. Cigarettändare. Cigarettänder. Maträtten fattiga riddare. Pass. Cabriolet. Car. Timjan. Ja, du har kämpat, Cecilia Flore. Det handlar om utbytta loggor. Vi har lekt med företagsloggor. Vad är det egentligen för logotyp vi ser i bild? Fila. Clas Ohlson. Burger King. Gap. Kungsörnen. Mekonomen. Visa. Google. Pass. Ford. Pass. Pass. Nej, Bing. Pass. Pass. Dell. Pass. Skav. Kaviar. Kalle. Anna Hellqvist, otroligt, tack så mycket! Det handlar om fiktiva karaktärers för- och efternamn. Jag säger ett efternamn, till exempel Bond, då säger du tillhörande förnamn James och så vidare. The Hex. Magica. Zoolander. Pass. McFly. Pass. Kuling. Pass. Åkare. Fredrik. Capulet. Pass. Gräddnos. Maja. Lane. Pass. Handfaste. Pass. Puma. Swede. Meck. Muck. Karenina. Anna. Du. Pass. Kinte. Kunta. Sawyer. Pass. Bauer. Pass. Van der Woodsen. Pass. Baba. Pass. Norén. Lars. Jode. Pass. Horowitz. Mark. Tack, Ebba! Det var svårt! Det var svårt! Ikväll handlar det om drycker. Jag säger något man dricker och ni säger vilket slags dryck detta är. Säger jag Heineken, då säger ni öl. Säger jag Chablis, ja då säger ni vitt vin. Jag är redo! Jag är redo! Är du beredd, säger jag? Ja! Frangelico. Rött vin. Illy. Likör. Coquelana. Pass. Glockengold. Whisky. Minuti. Likör. Lagunitas. Sprit. Flux. Energidrick. Tétanger. Heter det? Tétanger. Öl. Duvenkroks original. Öl. Läcke. Öl. Burn. Sprit. Kombucha. Te. Patron. Drink. Tack så mycket, Cecilia. Det var svårt, sitt kvar. Det var svårt. Det handlar om utländska gloser. Jag säger ett ord på ett annat språk, vilket som helst. Du säger vad det betyder på svenska. 40 sekunder, en poäng per rätt svar. Är du beredd? Ja. Homo. Bög. Amuse-bouche. Va? Amuse-bouche. Pass. Vecchia. Pass. Nippon. Japan. Inshallah. Gud är stor. Yxikaxikolme. 1, 2, 3. Snäll. Fort. Rumpetroll. Pass. Ventriloquist. Pass. Aquacongas. Bubbelvatten. Pippi Strumpolonga. Pippi Långstrump. Sayonara. Adjö. Pane. Pass. Vinotinto. Rövin. Rafting. Åka med flotte. Kyldesack. Pass. Obrigado. Pass. Kitos. Tack. Jättebra, Peter. Tack så mycket. Det är lite av en specialare. Det handlar om rättstavning. Jag säger ett ord och ni säger lugnt och fint och tydligt hur det stavas. Säger jag sitra, ja då säger ni C-I-T-T-R-A och så vidare. Lugnt och tydligt. Kalle, Kakan, ni gör det här först. Vem är manad?
Alltså jag har liksom inte ens, alltså jag är så dålig på att stava. Ja, men då borde ju Kalle köra det. Men jag är dyslektiker. Thanks guys. Genre. G-E-N-R-E. Chimär. Chimär. Vad är det? C-H-I-M-Ä-R. Daiquiri. Vet jag inte vad det är. Pass. Parallell. P-A-R-A-L-L-E-L. Apropå. A-P-P-R-O. P-O. Jide. J-I-H-D. Nej, J-I-D-H-E. Disciplin. D-I-C-I-P-L-I-N. Cappuccino. C-A-P-P-U-C-I. Kakan Hermansson, tack! Svårt! Pressat kväll handlar det om saker på M. Vi visar bilder på saker eller människor som börjar på bokstaven M. Ni säger vad ni ser på bilden. Mitella. Pass. Mun mot mun. Maräng. Pass. Molotov cocktail. Pass. Macadam. Munch. Pass. Moms. Mört. Pass. Pass. Mutta. Pass. Pass. Mammografi. Muff. Pass. Peter Magnusson, bra jobbat! Själv blir det svårt. Det handlar om rebusar. Vi visar bilder på ändå ganska enkla rebusar. Ni säger helt enkelt vad de föreställer. Geting plus Silvia. Pass. Kossan plus... koss... Pass. Mun plus... Mun... Muntergök. Solceller. Miss Li... Miss... misshandel. Pass. Pass. Rök plus... Pass. Björklöv en. Björklöv en. Pass. Jättebra, Cecilia! Ikväll handlar det om... Vad är siffran? Jag säger en siffra. Ni säger något som förknippas med den siffran. Säger jag 349, då säger ni riksdagsledamöter exempelvis då. 666. Pass. 377. Pass. 37. Pass. 9,5. Ja, det är en film. 88. En glass. 07975. Telefonnummer. 0,2. 0,2, det är promille. 242. Pass. 747. Pass. 300. Pass. 8848. 8848. Pass. 1709. 1709, det är inte franska revolutionen i alla fall. 800! 800. Nej, det är... Tack, det är svårt. Tack för mig då. Vad det var för saker som ingen av deltagarna klarade av. 377. Mm. Text-TVs målservice. Väldigt klassiskt för oss. Men 37 är kroppstemperaturen då. Grader. 07975, den gamla. Jag vet inte om den finns här. Det gör de kanske. Nummerupplysningen. Sen har vi 747, ja det är ju Boeing 747, ja. Eller en Kent-låt. 300, maxresultatet i bowling, eller filmen 300. 8848, Fredrik. Mount Everest höjd, ja. Ja, 1709, Anders Lundin. Det är, då åkte vi på en stor däng. Var då? I Poltava. Ja, det är korrekt. Jag säger en klassisk siffra och ni säger vad ni förknippar med den siffran. Säger jag 365, ja då säger ni dagar på ett år, exempelvis. 1177. Vårdguiden. 3,14. Pi. 3,5. 3,5. Mellan eller öl. En öl på en öl som man kan köpa. Folköl. 7. Turnummer 7 dvärgar. 105,6. Pass. Det är någon jävla radio. Riks FM. 501. Levi's jeans. 9210. 9210. Nummerupplysningen. Minus 273. Absoluta nollpunkter. 1337. Det är 1337 likes på Instagram. Det är en fortsatt pass. 1609. Pass. 1600. Pass. 3310. Nokia. 7,8 miljarder.
Tack, Kalle Hellqvist! Vi visar upp enklare ord och ni skapar ett nytt ord av bokstäverna ni ser. Ser ni ordet dom, ja då kan ni säga mod och så vidare. Gnu. Turk. Pass. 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 Solid. Nej. Pass. Rör. Öra. Pass. Snudd. Nej. Nej, bra! Kämpa! Nej, det är fan inte bra. Nej.